att komma nu. Du har längtat lite efter mig, jag ser det på dig. Gör något som skjuter iväg något. Ja. Så att du kan fånga det utan att det nuddar marken. Längst skjutet och fångat objekt vinner. Du har 45 minuter på dig och obegränsat antal försök. Din tid börjar nu. Och du får inte kasta något till mig. Nej. Jag ska inte göra något som skjuter iväg. Någonting som kan... Det här är egentligen ren fysik. Det är en fysik bara. Det är fysikens lagar som jobbar emot min hjärna. Men hur ska jag vara på två platser samtidigt? Vänta, här är det så här. Ja, nu! Men jag ser en båge där borta. Det är som att den är designad för att skjuta iväg något och fånga det. Ja, nu! Det är sådana krafter vi jobbar med här nu, David. Klar för skott? Ja. Skott kommer. Aj då. Ser du? Varför blir det så fjösigt för? Testar. Där skulle du stått, du. Tänk om jag har ett långt rep och står där. Ja. Nu börjar det funka här uppe igen. Räknar du ner, David? 3, 2, 1, 0! Nej! Ah, ja! Här har vi ett resultat. Det är ett resultat. Första. Okej, jag kommer kasta den då. Jag såg inte vart jag tog vägen. Vart hamnar den? Oj! Tog jag? Tror du att du fångade den? Ja. Vart är bollen då? 3 minuter kvar prick. Ja! Ja! Jag nuddar den. Du ska fånga den. Men jag fångar ju den, David. 30 sekunder kvar. Sista skjutningen. Det är så nära. Jag har den! Ni har ett resultat! Och det var en studs. En studs bara. 3, 2, 1, kör! Oj! Bra jobbat. Tack, David. Du var på håret. Tur att sista blev så lång. Yes. Woo!